Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Ni kanske ser att jag har klippt mig här, snaggat lite och färgat håret svart. Försöker hitta en liten ny stil helt enkelt. Nej, men nu ska vi inte prata mer utan jag är tillbaka, barnen är tillbaka med 8:e avsnittet. Ni får gärna skriva fler frågor för de kommande 2 avsnitten. För just nu har vi slut på frågor, annars får vi stanna på 8 avsnitt. Och sen så, om ni skriver mycket frågor så kanske vi gör en tredje säsong. Annars får vi se ifall vi kan hitta på något annat roligt på den här kanalen helt enkelt. Men då kör vi igång helt enkelt. Första frågan är från A1B1000. Gillar du spel med våld och varför? Nej, jag kan inte direkt säga att jag gillar spel med våld. Jag har ju kört det lite, men jag vet inte riktigt vad man ska svara på den frågan. Nej, tror jag. Jag gillar nog inte spel med våld. Jag har kört det lite, har jag gjort. Men gillar kan vi inte direkt säga att jag gör. Det kan väl vara lite kul att köra. Men gillar, nej. Och varför? Nej, men jag tycker väl inte direkt men jag tycker väl helt enkelt lite om våldsamma spel. Så. Nästa fråga är från Isu Gaming för 2 månader sedan. Frågan är, varför började du med YouTube? Jag tror att vi har haft den frågan uppe förut. I alla fall så svarar jag på den igen nu. Nej, men jag började ju med YouTube. Framförallt för jag tyckte det skulle vara en kul grej. Och sen så, jag visste inte riktigt vad YouTube var från början. Utan jag trodde typ var några kända personer som drev hela stället när jag var mindre. Sen fick jag reda på att privata personer kunde skapa konton och lägga upp videor. För att sen de också blev kända. Och då så tänkte jag, men jag provar och kör lite, ser hur det blir. Och idag då, några år senare, så har jag just nu 96 prenumeranter. Så ja, hoppas det var svaret på din fråga. Nästa fråga är så här. Kan du pranka på din kanal? Ja, alltså så här. Jag tänkte ju pranka. Men jag måste liksom dels komma på bra skämt man kan göra på folk. Som inte är för grova. Jag har tänkt att liksom göra ett litet skämt med plastfolie. Som man lindar runt en dörrkarm och sen går rakt in genom det liksom. Lika grova prank som Uke Boy och så kommer jag inte göra, för det är lite för grovt faktiskt. Men det kan vara ganska kul att kolla på, men för grovt så att säga. Det var frågorna där. Nu kommer gåtorna. Och första gåtan är, vad använder grönsaker när de ska gifta sig? Har ni funderat? Rätta svaret är lökringar. Glöm inte att ni kan pausa, spola tillbaka eller något om ni behöver fundera. Annars, om ni vill fundera lite så kan ni pausa just nu. Så kan det vara lite kul att titta på. Nästa fråga, eller gåta, är så här. Vad kallar man möss som umgås med en massa pytonormar? Rätta svaret är lunch. Vi fattar, pytonormarna äter ju mössen. Sista gåta. Vad kan man behöva när man plockar lingon? Och det är klart. Rätt svar är bärhjälp. Alltså du plockar och någon går runt och bär korgarna så här. Det var allt för idag. Skicka gärna in fler frågor på det här videoklippet eller på min Instagram. Som sagt, för att kunna avsluta den här säsongen. Annars har det varit jättetrevligt och få höra att så himla många gillar den här hörnan. Och hoppas att jag kan komma med fler bra idéer helt enkelt när frågorna har tagit slut. Och det hoppas jag verkligen att jag gör, för det är väldigt kul att driva den här kanalen. Tills dess, vi får ha det bäst, eller ni får ha det bäst, så ses vi. Tja då!